Tordis log ursäktan mot Christian. Jo, nog körde Antonia med oss, men han menade det inte så. Vän mot Roger presenterade hon poliskommissarie Modig med tryck på titeln. Christian brydde sig inte om att rätta henne. Men snart kommer nästa kokojök, sa Roger. Vem? Zeta, undrade Christian. Jo. Gillar du inte henne? Vi gick i samma klass. Och det bästa hon gjorde var att sticka från stan som tonåring. Du vet, Roger kastade en trotsig blick på Tordis innan han fortsatte. En riktig sköka det var ni. Roger, så säger man inte. Tordis kinder hettade av röda fläckar. Men vaktmästaren verkade inte ta någon notis om intendenten. Vi gick i samma klass. Ända från ettan till hon stack. Jag vet vad jag vet. Roger blängde på Tordis. Luder. Sen kan du komma och säga vad du vill, så det är så. Tordis skakade på huvudet och flyttade runt på pappershögarna på bordet. Roger nickade triumferande. Gick inte ens klart nian som en annan. Vad ska kärringen hit nu och göra? Christian tänkte att det var bäst att bryta samtalet kring Zeta. Det var uppenbart att Roger hade väldigt starka åsikter om konstnären och han kunde förstå honom till viss del. Han hade själv försökt hålla förhör med henne och det hade inte varit det lättaste. Zeta var provocerande och egen. Men att därifrån gå så långt att kalla konstnären för luder, nej, det gillade han inte.